Blir man bitter då som norrbottning? Nej. Man vet att det är så där det går till. Vi är bra på det där. Lida. Ja, vi måste spela i Dalarna på något ställe. Det var så jättefint ställe med trerättersmiddag. Och då hade de någon som kallas för dessert. Det har vi aldrig sagt hemma, dessert. Vi brukar säga oförrätt. Ja. Vi hade en gubbe hemma som var väldigt travintresserad. Och så var han på, vad heter travbanan utanför Eskilstuna? Sundbyholm finns en travbanan. Han var där och spelade på trav och så träffade han en från Örebro och en från Väster. Gnällbältet. Men vilka amatörer. Då satt de och gnöla och gnöla med tre och så säger han från Örebro. Han är så otrolig fantast som han spelar på Bögalapera 50 meter från mål. Och så tyckte han från Väster och så otur. Ja, då förlorar 50 000 på ett målfoto. Så är killen hemma så otur. Men brorsan min, han hade en jävla otur. Ja. Nej, han var ju dödfödd. Det är klassbilden. Men sjung gärna med på det. Man avlas in till jämnedalen. I slutet av augusti föddes jag. Det var i året när det är just i slutet av augusti. Man har ränt och det var ränta bra. Sen växte man väl upp och blev äldre. Ja, man har ju knappt något annat val. Och ända sen den första dagen släntra kring er i vår jämmerdal. Men det är lika bra att sluta drömma. Det går åt helvete i alla fall. För om man drömmer om Paris hamnar man på något vis lite förbannad i Hudiksvall. Så småningom så börjar staven stiga. Och man sökte sig en livskamrat. Någon som uppfyllde ens normer, någon med Dolly Partons former och med Carl Jans kunnande i mat. Men inte blev det som man drömde. Då när man var 17-18 förr, jag minns jag tänkte häromdagen att hon liknar ju Carl Jan. Och lagar mat som Dolly Parton gör. Så det är lika bra att sluta drömma. Det går åt helvete i alla fall. För om man drömmer om Paris hamnar man på något vis lite förbannat i Hudiksvall. Jag har förmånen att åka runt med det här spektaklet i Riksteaters regi. Och då tänker man sig teater. Hur jävla mycket teater är det här? Jag menar, jag sitter på en stol ibland och så står jag ibland. Så därför har vi väl tänkt till då. Kommer på att nästa vers ska sjunga liggande. Men det blir lite dramatiskt och sådär. Bara ska se mig ta mig upp sen. Det är man ligger där och sussas upp i sängen. Och man vet ingenting om morgondag. Då sitter klockradion igång. Och så väcks man av en sång. Då vaknar man till sjapanan. Då gömmer man sig under täcket. Och det var då som nästa mardröm kom. Ja, då var det ingen lek och sen kom då dagen seg. Och så var det Putin som kom och pratade om. Så det är lika bra att sluta drömma. Det går åt helvete i alla fall. För om man drömmer om Paris hamnar man på något vis. Och ni som nu sitter här ibland publiken, ni kanske tror ni har det trevligt, men ni ska vara måttligt glada. Ni har säkert vattenskada i chocken när ni kommer hem igen. Och alla ni karlar som sitter här och hoppas och drömmer för öppna spjäll, ingenting för att ni sitter här och gör. För det blir ändå ingenting ikväll. Så det är lika bra att sluta drömma. Det går helvete i alla fall. För om man drömmer om Paris hamnar man på något vis lite förbannad. Nu är det en tur. Så det är lika bra att sluta drömma. Det går helvete i alla fall.
tänker det i alla fall. För om man drömmer om Paris hamnar man på något vis lika blandat i Hudiksvall. Och bestämt att det här är Kristinehamnsläge. Vi spelade Kristinehamn. Det var samma som här, trevlig publik och sådär. Men när det skulle sjunga så satt en del och löp igen. Man tänkte, vad fan är det för fel på folk? Men då förstod vi det sen, för vi kom in i logen. Det var en värmländsk poet som hade skrivit dikter. Vi fattade att publiken är lite blyg kanske. Men han hade skrivit en dikt om blygsel som var så fin. Vi låtsas att jag kan värmländska, så var den dikten så här. Blyg, det är en. Om en går på en värmländsk vinterväg om kvällen och har reflexer i fickan. Då är man blyg. Så vi plockar reflexer i fickan, så tar vi refrängen en gång till. Så det är lika bra att sluta glömma. Det går åt helvete.